grattis till guldet. Det måste kännas riktigt skönt. Ja, det här var jätteskönt. Och att det var första gången i en VM-stafett, hur var det? Nej, det var sykt. Det var ett helt utroligt tryck då. Och det var ju guldet vi gick för på bortebane i Sverige, mot Sverige. Så det var sykt deilig att ta den. Extra skönt att vinna mot Sverige i Sverige? Ja, det är det. Detta är kanske det enda skiden jag gått, för jag följt att det enda som var gott nog var att vinna. Så det var egentligen liksom en obehaglig känsla för start, men ja, vi lyckades och det är otroligt deilig alltså. Och Petter, du var ute på sista sträckan där med Kalle. Hur funderade du? Det skulle som att ni lurpassade lite på varann. Ja, det gick lite sån ryck och napp, så men jag var förberedd på alla scenario, så men det vart inte något försök, så då fick vi gjort upp ett fair risk på upploppet. Kände du någon gång att du var lite hotad av honom? Nej. Du, tredje guldet här i Falun och ditt femte i stafett. Bäst av alla norrmän någonsin? Ja, det var det. Men det är sånt i Norge, så länge vi vinner så är det bara gott nog. Och ja, hade jag blivit nummer 2 idag så har jag aldrig fått gått den sista etappen igen. Sån är det dessvärre att gå för det norska stafettlaget. Du har med dig 3 debutanter i stafettsammanhang. Hur var det? Jag är otroligt stolt över den jobben som har blivit gjort. De är som klart debutanter. Det huskar jag själv. Det, när jag gick ut på min första VM-stafett så skalva i hela kroppen. Så att de klarar att leverera så pass bra, det är imponerande. Och det, ja, det blir, du får power och energi för start när de gör en så pass god jobb.